Guide är ett av de ledande varumärkena inom arbetshandskar i Norden. Vi har vår hemvist i Sverige och Guide är en del av Skyddas produkterbjudande. Och Skydda tillhör ju B&B Tools. Vår ambition är att leverera produkter som på ett bättre sätt än det som har funnits tidigare löser behoven hos användare. Och Guide CPN som vi just har sett demonstrationen av är ett exempel på hur vi med ny patenterad teknologi löser behovet av att erbjuda bättre skydd för händerna, alltså vårt viktigaste verktyg för de som arbetar och utsätter sina händer för risker varje dag.